Det bygger på at pasienten har et armband eller et kort med en så kallad RFID-tagg som, som antenner i taket känner av när patienten passerar. Och sen är det då kopplat till systemet som då tar upp en välkomsthälsning som patienten känner igen sig och vet att nu är jag incheckad och jag kan gå och sätta mig i väntrummet. Och där ser man också vilken plats i kön man har då, genom att taggen har ett nummer som kommer upp på en monitor i väntrummet. Så det är väldigt enkelt och smidigt. Ja, fördelen är att det är automatiskt. Du behöver inte ta kontakt med någon och det ska skrivas in någonting i någon dator, utan det här sker helt automatiskt. Och samtidigt tas också rätt patient upp i behandlingsmaskinen och personalen ser att rätt patient har kommit. Det är jättebra. Man bara har det här armbandet på sig, går igenom dörren. Då står det en tv-skärm att man är välkommen. Och sen när man går in i väntrummet så står det på en annan skärm vilket turnummer man har, så att man vet precis när det är ens tur. Hur känns det att ni är först i Europa med det här systemet? Det känns alltid kul att vara lite i framkant. Det har vi varit förr också, så att det känns bara spännande. Och om man tittar lite längre fram så kan det mycket väl bli ett bra system för annan verksamhet, akuterna till exempel i landet skulle säkert kunna ha nytta av ett sånt här system.